Alla olyckor ska enligt LSO, alltså lagen skydd mot olyckor, undersökas. Är det särskilt allvarliga olyckor, som till exempel Kebnekaise-olyckan som vi har refererat till ganska många gånger idag, så utreds ju de normalt av statens haverikommission. Och Tobias Ojala, som nu är nästa föreläsare, är utredare och utredningsledare med särskild inriktning på räddningstjänstrelaterade olyckor vid haverikommissionen, ska nu berätta lite grann om erfarenheterna utifrån deras perspektiv att arbeta i den här miljön. Vad är det som möter er på haverikommissionen när ni kommer ut och ska utreda den här typen av olyckor? Välkommen Thomas. Tack ska du ha. Ja, jag tänkte som sagt berätta om lite ur individens perspektiv men också ur ett förberedelseperspektiv för vår del och vad vi sysslar med. Jag tänkte att jag börjar med att, ursäkta mig, ska vi se här, att beskriva haverikommissionens uppdrag. Väldigt kort, vi är en självständig myndighet, en statlig myndighet. Vi står under Justitiedepartementet. Ja, vi utreder olyckor, vi har kriterier, vi har en egen lagstiftning som rör oss för vilka olyckor vi ska utreda. Vi utreder spårtrafik, sjötrafik, flygtrafikhändelser, men också andra typer av olyckor. Syftet med våra utredningar är att vi ska förebygga den typen av olycka som vi utreder. Vi ska, om vi inte kan förebygga den helt, ska vi minska konsekvenserna eller se till så att göra det yttersta för att vi kan minska konsekvenserna. Vi tittar som sagt också på räddningsinsatsen och ser om vi kan föreslå några förbättringar av just räddningstjänsten då, i det här fallet. Jag kan ju bara nämna kort att samverkan är ju någonting som vi har tittat på och också föreslagit förbättringar till vi i tidigare utredningar. Vi beskriver problembrister men vi tar inte ställning till skuldansvar. Vi delar ibland en olycksplats med polisen och de har ju ett annat syfte. Men vi tittar som sagt, eller vi tittar inte på skuldansvar. Vi kan gå vidare där. Individens perspektiv då? Ja, det är ju så här, individen i det här fallet är ju utredaren och på olycksplats så ska vi samla in fakta. Vi ska titta, vi ska ta foton, vi ska ta filmer eller filma och vi ska ta in annan eller dokumentera på annat sätt, men vi ska också ta in den här typen av material. Inte nödvändigtvis från olycksplatsen, det kan vara där också. Vi ska gå från ett helikopterperspektiv, vi ska gå in på långt in på detaljer, det kan vara mycket små detaljer i vissa fall. Vi ska titta på föremål och spår, vi ska måttsätta och där har vi olika hjälpmedel, det kan vara allt ifrån ett måttband till att vi har någon form av laser eller skanningsutrustning. Vi ska omhänderta föremål och vätskor. Det handlar om losstagning, det handlar om att transportera de här föremålen från en olycksplats för undersökning på annan plats. Och det som avgör skyndsamheten i vårt fall, jag återkommer lite till det om det här med räddningsinsats och skillnaden där. Men det är ju då hur de här spåren och föremålen påverkas då, kanske främst av väder och vind då, eller kan jag vara andra förhållanden också som påverkar. Men ibland kan det vara bråttom att få in spår och föremål för att just kunna göra en riktigt bra utredning. Ja, Kebnekaise har ju nämnts några gånger nu. 15 mars 2012. Ni ser den röda pricken där. Det var ungefär där som flygplanet flög in i under sydtoppen på Kebnekaise. Ser vi en spridning på var någonstans de här vrakdelarna då från flygplanet landade. Och så ser man då på den här bilden personal, utredare och annan personal som arbetar med den här olycksplatsundersökningen. Jag kan väl säga så här att den här bilden är ju, och tidigare bilden är ju helt missvisande när det gäller vädret. Men det ser vi på nästa bild. Det var utmaningar i vädret när det gäller vädret och det var mycket kallt, hård vind, snöfall. Jag var inte där själv men har fått det beskrivet för mig. Det fanns ju förstås risk för förfrysning.
allmän nedkylning också, påverkan av finmotoriken och kanske hela motoriken, om man nu ska se det så. Inte helt lätt att utföra vissa moment som behöver utföras. Utmattande i sånt här väder, nedkylning är utmattande. Det blev korta arbetspass, det var också orienterings- och kommunikationssvårigheter. Högt vindljud gjorde ju att man hade svårt att prata med varandra ibland, och nedsatt sikt gjorde ju att man också hade svårt med någon annan form av kommunikation. Lavinfaran kan ju kopplas både till terrängen men också till vädret. Det snöade väldigt mycket i omgångar och det var en återkommande lavinfara. När det gäller miljön så var just utmaningen lutning, fallrisk. Det var glaciärsprickor, krevasser som man kunde trilla ner i. Men också då att en utmaning i att hantera den typen av utrustning som behövdes då för att befinna sig i den här miljön och utföra ett arbete i miljön. I vissa fall fick man lära sig, utredaren då fick lära sig ett nytt handhavande, men man fick också då förlita sig på annan personal. Återhämtning har kommit upp tidigare här idag också. Ja, väderskydd, matdryck, värme, vila, ombyte. Allt det här, det fanns i ett basläge vi har förstått vid själva glaciären, men också så fick man ju ta sig väldigt lång väg till exempel Kebnekaise fjällstation då, för att kunna återhämta sig. Kontamineringar är ju ett annat problem när man ska röra sig, speciellt om man ska röra sig länge och på flera olika, eller på nästan alla platser på en olycksplats. Och det är flygbränsle, eller det var flygbränsle i det här fallet, andra farliga ämnen från flyginstrument och så vidare som fanns i den här snön. Det var och det kommer att vara en utmaning när det gäller att hitta skydd mot farliga ämnen som också fungerar väl i, när det gäller skydd mot kyla. Det kan ju också vara så att till exempel bara en sko eller en stövel med spiktrampskydd och stålhätta är högst olämplig då om man ska jobba i stark kyla. Men samtidigt så går man omkring i en sån miljö där man faktiskt kan både få tunga saker på fötterna men också och trampa på vassa föremål. Sanering i kyla är ju en annan utmaning. Det kan ju vara så att man inte kan så att säga bara lägga ifrån sig kontaminerade kläder, utan att man faktiskt behöver sanera sin kropp på något sätt från farliga ämnen. Och det är ju minst sagt en utmaning om det då är väldigt kallt. Vad ska vi kalla det för? En övergripande allmän bild över hur olika parametrar, delar som man behöver titta på när det gäller just säkerheten på i vårt arbete när vi ska jobba på olycksplatsen. Det stämmer nog med andra också. I nästa bild så har vi ett annat sätt att titta på, om vi klickar vidare där i dem. Mental påfrestning är också någonting som behöver beaktas. Som sagt, vi har ju en skillnad mot räddningsinsats. Vi har tid på oss. Vi behöver inte göra några jättesnabba insatser, utan vi kan planera. Vi tar oss tid till planering, det är väldigt viktigt för oss, och vi, som sagt, vi tittar på omgivande faktorer och de risker som finns nu på en olycksplats. Vi tittar också på om det är någon annan resurs som kan göra det här jobbet åt oss till stora delar, eller om vi, eller hur, vilken fördelning vi nu behöver göra. Vi i förberedande syfte tar vi fram strukturer både för vad ska vi kalla det för basläger eller var vi ska så att säga vara någonstans. Vi tar också fram strukturer för hur vi ska sanera, principmodeller kan vi säga för hur vi ska utföra saker och ting. Vi har också en 24 timmars reserv, eller ska ha då varje gång, för proviant och utrustning förutom den planerade tiden vi har avsatt för utredningen eller undersökningen. Vi har någonting som vi kallar för checklista skyddsplanering. Där har vi samlat alla ska jag inte säga, men en stor del av de risker som behöver beaktas. Det ska fungera
checklistan ska fungera som två saker. Det ena är ett stöd för att skyddsåtgärder ska vidtas. Och den andra är att vi ska kunna dokumentera de beslut för skyddsåtgärder som vi sedan vidtar. Så att vi har så att säga en trygghet i att vi kan backa tillbaka och se vad behöver vi göra. Eller vad gjorde vi? Är det någonting vi kan förbättra och så vidare. Ja, jag var klar där. Tack så mycket. Tack Thomas för det. Ja, tack. Det du beskriver, era förutsättningar på haverikommissionen är ju ganska snarlika det vi hörde från polisen, från den verksamheten som svarar för identifieringen. Så tillvida att ni har lite längre tid på er och kan förbereda er. Det är inte lika minutoperativt. Å andra sidan så ska ni verka i den här miljön under väldigt lång tid. Men ni har ju också en uppgift att titta på hur räddningsinsatsen har bedrivits. Så finns det några erfarenheter att titta någonting på? Alltså förmågan för räddningsaktörerna att arbeta i den här kalla miljön. Finns det någonting som, några sådana rekommendationer på hur räddningsinsatsen skulle kunna förbättras med tanke på insats i kall miljö? Tyvärr så har inte jag något sånt underlag. Jag har inte fått det beskrivet för mig heller att vi har gjort något någon form av sånt arbete där vi har tittat just på räddningsinsatsen kopplat till just kyla och svårigheterna i kyla. Det hade ju varit jätteintressant att gjort det i både Ojavage och i Kebnekaise-fallet förstås. Jag jobbade inte på haverikommissionen då, men hade jag gjort det så hade jag tittat på det, kan jag säga. Det hade varit väldigt intressant. Tack så mycket, Thomas.